Hej allihopa! Hej. Idag är vi på Skansen och tänkte ta reda på varför folk nu drar hit. Jävla måsarna låter idag alltså. Det är mås. Ja, det är redan djur som är galna. Ja. Vi ska kolla om det finns lite fler galna djur här inne på Skansen. Exakt. Ska vi kolla vad de har för djur. De har mycket sådana nordiska djur som varg och järv och... Mm, jag vill gå och se... renen. Ja, ren och älgen. Björn. Ska vi klappa jasson? Nej, jag såg han chargeade. Rappade i munnen. Skit i han. Vi skiter i jasson. Yes. Det var inga roliga gäss. Yes. Vet du vart de nordiska djuren är? Alla djur. Nordiska, ja men det är upp ditåt. Upp ditåt? Yes. Right. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Frågan är om hon jobbade här eller om hon bara var väldigt vacker. Alltså i form av utstyrsel. Ja, speciella kläder. Speciella kläder. Här har vi vargen. Vart är det här? Åh, där är en till varg. De sitter och äter kött. Kolla, ser du den andra vargen där uppe? Den vita vargen. Den ligger nu. Ja, där. De kamouflerar sig rätt bra som stenar nästan. Nu är vi på väg till något pettingställe där vi ska klappa små söta djur i tanken. Ja, små katter. Det är där man kan lämna såna nappar till katterna. Exakt. När man är liten. Jävla gullig get alltså. Ja, små bebisgethund. Kolla, de leker här till dem. De har stångat, kulan. Jävla vad mysigt. Nej, han sätter på nå. Jävla vad de leker. Och han är ju kåt. Nej, vad sjukt. Barnen ser det här. Det här är ju alltså här på teppan nu. Kolla, nu kommer de battla. Nu kör de. Nu battlar de. Nu bockarna brusar här. Jag tror kliar i deras horn här för mig, så de så drar dem mot varandra för att få klia. Älgarna protesterar. Älgarna har fått nog. Här i deras skog. Au, au, au. Rävarna har fått nog. Här i sin egen rävskog. Kolla vilken söt liten räv. Hallå räven, how are you doing man? Rävos. Kom här rävos. Jonas, jag har en challenge till dig. Och vad är det? Du ska hoppa in bland bisonoxarna. Rida på den där oxen. Ja, du får 5 miljoner om du gör det. 5 miljoner? Ja. Okej. Oskar. Kör. Jag skulle dö direkt. Han skulle dö, kasta av mig och bara stå och stånga mig hela dagen tror jag. Yes, nu står vi här och vi har kommit på en grej precis. Och det är exakt. Att vi vill besvara era frågor. Yes. Så därför tänkte vi göra en Q&A. En till Q&A, vi har redan gjort en Q&A faktiskt. Men det här blir andra. Aj! Och när är vi lite... Så det ni ska göra nu, det är såklart att skriva frågor. Så kommer vi ta upp dem i en Q&A. Exakt, så skriv era frågor i kommentarerna nedanför. Så läser vi dem och så släpper vi en Q&A. Åh, där är lemurerna. Det är såna här som i Madagaskar-filmen. De älskar att move it liksom. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Gå så här på alla fyra typ. Gå på alla fyra. Men det är kul att assimilera sig med apmännen. Oh, de kollar på det som att du är en galning. Jag är rädd. Oj, kolla vad de här kollar. Hallå kompis. Wow, här har vi Snyder Deluxe. Jag är en apmänniska nu. Så... Jag lyckades infiltrera mig hos aporna. Åh, kolla! Han flög från sidan. Hur många har jag på mig? Du har 13. Wow, han slidar. Vilken gangster apa. Jonas, du ska ju klappa hans benen nu. Nej. Jonas! Jag kan inte göra det. Det är för farligt. Okej, Kalle ska göra det. Ja, okej. Jag är nöjd som fan för det. Kom igen nu, Kalle. Ja, vi får klappa en orm här. Ja, vi börjar med ormen. Den är mjuk och fin. Ska jag inte ha den runt där? Kan man ha ormen runt sig om man... Jag kan ta upp en återfilmer. Kan vi göra det? Kan du? Vad jävla sjukt. Jag filmade på ormen. Nej, du kör. Det är roligt. Jag har rädd på ormen. Varför blev det jag nu helt plötsligt? För att du är ju räddast. Ja, det är ju väldigt ologiskt. Men den kan alltså... Vänta. Kan den alltså bita mig? Kom igen nu, kulan. Okej. Jag tänker bara blunda. Ta upp din arm så får stöd. Åh, där är ormen, den slinglar sig. Det här är så jävla snuskigt alltså. Är den trevlig? Jag kommer svimma. Men nu åker den uppåt mot mitt ansikte. Okej, nu kan jag ta bort den. Snälla, snälla bort den. Snälla, ta bort den. Oj. Det är som att ha en... Det här är som en smycke nästan, jag ska på bal nu. Nu kommer den. Jag ska på bal nu, nej nu är den... Okej, ta bort den, den måste bort. Nu måste den bort. Vänta, nu kommer ansiktet eller? Ja, det där var lite obehagligt. De är nu. Kolla, nej, har de ett finger så här? Ja, de har en klo liksom. Nej, det är inte så ofta alltid. Jo, de är mysigt.